Det var en tuff premiär. Ja, det är små marginaler, det är så. Det är bara att uppa hästen imorgon igen, då är det Slovakien. Så nu är det bara att premiären är gjord, nu kan vi bara se framåt, det är bara att vinna. Det är det som gäller just nu, så det är bara att fortsätta spela. Vad tar ni med er från matchen? Nej, men att vi gör en jättebra sista period, liksom vi driver på, vi skapar chanser, vi ger inte upp, det är det som är så skönt. Vi ger inte upp under hela matchen, utan vi fortsätter att driva på. Det är, killarna ska ha en eloge att de fortsätter att köra, och det är det vi ska ta med oss för imorgon. Och liksom, nu ska vi... Det är bara fortsätta och se till att börja vinna. Det är ju precis i slutet där, så är det ett jätteläge som du har där. Vad tänkte du när du fick pucken i det läget? Jag tänkte inte ett jäkla dugg. Hur mycket grämmer du dig över det skottet så här efterhand? Nej, det är klart man grämmer sig över det skottet. Men hade visst att de andra chanserna så hade kanske inte det avslutet ens börjat komma. Vad säger du till grabbarna nu för att kunna ladda om till Slovakien-matchen? Framförallt att när vi sätter oss på bussen så släpper vi den här matchen och så börjar vi fokusera på Slovakien. Det är kval, det är match varje dag, så det är bara att ny dag, ny match, nya tag. Det gäller bara att ladda om. Och nu är vi ändå inne i turneringen. Nu är vi inne i turneringen, jätteskönt. Så att nu är det bara att, nu kan vi jaga istället för att bli jagade, och det kommer vi att utnyttja till max. Så att,